1370 eller 1349. Vad säger han? Vinsten i ett företag är 80 miljoner kronor. Ställ upp en funktion som anger vinsten i kronor efter x år om vinsten förväntas öka med 5% varje år. Oho. Så har vi 80 från början. Multiplicera med. A ska vi ha där nu då. Vad blir det? Öka. Så 1,05. 5% varje år. Så. Är lika med. Ställ upp. Ja, precis. Och B. 80. Eller E om ni vill där. Jag tror er en bok använder E istället. Därför det står E. Jag gör det. 0,95 därför den sjunker 5% varje år. Och skit till X. Lika med E. Så om jag ändrar bara den här till E. Så blir det bra.